Vissa vägar var alltid ämnade att korsas. Bocka står för fotboll, gemenskap och såklart blått och gult. Men var kommer det ifrån? För över 100 år sedan bestämde man att nästa fartygsflagga skulle bli klubbens färger. Fartyget visade sig vara från Sverige och historia skrevs. Och från och med den dagen är Bocka och Sverige för evigt sammanflätade. För över 60 år sedan i Sverige föddes spelbolaget Betsson. Och vi har alltid delat Bockas passion och kärlek till fotbollen. Idag firar vi vår gemensamma historia. Algunos caminos siempre están destinados a ser cruzados.